I norra Sverige, bland renar och fjälltoppar, finns det en golfare som inte alls kan fokusera på jul. Han vill ut på golfbanan och ha en massa kul. En drive och putt han vill få. Häng nu med och se vad Max hittar på. Jag menar, jag är bra på det här med Jim, men svåra presenter är. Handske. Som inte vi utkläder sig var. Och fyra kanske? Nej. Nej, kort och koncist. Handske. Greppet är viktigt, tro det eller ej. Här får du något som greppar bättre än leverpastej. Succé, en mer. Tegods bok. Den tror jag pappa är glad för. Men hur ska jag rimma på en bok om Tegods? I höstas vann han nummer 80. Men han är på fotboll inte lika bra som Totti. Läs och lär om världens bästa. Det var detta. Eller dala hästa. Nej. Läs och lär om världens bästa. Och bättre. Säsongen 2019. Du presta. Inom parentes. Prestera. Perfekt. T-shirtshanten. Du behöver större biceps. Passa på även träna triceps. Okej. Grinlager. Tror att jag inte köpte fler presenter i år. Ingen gillar nedslagsmärken. Nej. Men han är ju dålig på det. Ingen gillar nedslagsmärken i sin puttlinje. Nu kanske du kan börja laga dina egna. Jag rimmar på egna. Flegna. Innan mitt humör börjar blekna. Ja. Då börjar vi närma oss jul. Färdig.